om det är okej. Tack för introduktionen. Jag heter Per Bondemark och är styrelseordförande i Näringslivets transportråd. Till vardags arbetar jag på SSAB. Jag är chef för våra fabriker i Luleå och Borlänge. Jag vet inte vad ni har förväntningar på det här, men ni som känner mig vet att jag är extremt snål med att visa bilder. Men idag så gör vi precis tvärtom. Nu kommer jag gödsla med bilder. Men det är inga bilder fulla med text och grejer, utan det är mycket fotografier faktiskt. Och jag ska ta er in i det här ämnet via en väg som kanske är lite okonventionell, som ni inte brukar vara med om. Vi ska nämligen börja kika i mitt privata fotoalbum. Är ni bekväma med det så här dags på morgonen? Eller det börjar bli förmiddag. Ja, ni får vara hur bekväma ni vill. Vi tar den ingången. Om vi hittar på presentationen. Där har vi den. Ja. Ser ni bilderna där ute där ni sitter? Det var väldigt småttigt. Ja. Men det är bra då. Vi ska guida er igenom dem. Och jag ska försöka ge ett näringslivsperspektiv på det här då. Men som sagt, en annan ingång. Sådär, tack. Och vi börjar någon helt annanstans än i Norrbotten och Västerbotten. Och faktiskt rätt långt från korridorerna vi pratar om här. Så ni ska få gissa var vi befinner oss. Jag ska säga att bilden är 2 år gammal, så den är inte helt aktuell. Men är det någon som vet var bilden är tagen? New York, Manhattan. Var på Manhattan? Södra Manhattan. Min herre är berest. Och den är 2 år gammal. Det betyder att det vi ser, det är uppbyggnaden av Freedom Tower. Här i bakgrunden så är Ground Zero, där World Trade Center låg innan. Och här åker vi på en båttur på Hudsonfloden. Nå, vad är det med den här bilden då? Är det bara att vi är i New York? Nej, jag vill fästa upp. Eller ja, först. Det är fantastiska byggnader där, eller hur? Jag tycker det. Och sådana här poppar upp lite här och där i världen. Och kommer fler, även i Sverige faktiskt. Men vad är som är speciellt? Jo, titta där. Vi har lite byggkranar. Utan de här byggkranarna så är det inte möjligt att jobba med den här typen av arkitektur. Och vad är det med byggkranarna? Ja, det här är byggkranar som om de hade byggt för 20 år sedan så skulle de kollapsat av sin egen tyngd. I de här byggkranarna så sitter det ultrahögolfasta stål. Och hur kom det till nedre Manhattan då, det här stålet? Ja, det kan vi fundera över. Ja, först så, det är alltså, jag vet inte om det är just de här kranarna, men det skulle kunna vara stål från SSAB, i de här, alltså från en svensk producent. Hur landade det där på nedre Manhattan? Jo, först så fraktas malm från malmfälten till ett stålverk. Samtidigt så fraktas andra insatsvaror då från andra sidan av världen till det här. När man har gjort stål eller halvfabrikat så valsar man det här. Och det blir en produkt som skeppas till en krantillverkare. Till exempel i Tyskland eller i USA. Går med järnväg och båt. Oftast både och. Sen från kranfabriken då så går det ut till byggena på rätt tid. Det är en lång logistikkedja som ska funka för att vi ska kunna se den här typen av byggnader byggas på nedre Manhattan och andra ställen av världen. Jag tycker att det här är fantastiskt och det är bra. Vi byter bild och förflyttar oss till Sverige. Hjärtat av Sverige skulle en del kunna säga att det är. Någon som vet vad vi är, den här klurigare nedre Manhattan kan jag säga. Har ni inte varit i, vad sa ni? Ja, Dalen, det är rätt. I Falun. Ser ni vem det är på bilden då? Nej, den är också några år gammal. Det är jag. Till vänster där. Till höger så är det min fru. Hon gillar inte alls att jag visar den här bilden. Ni får inte berätta det för henne. Hon tycker inte hon är till sin fördel på bilden. Jag tycker hon är fin ändå. För övrigt bröllopsdag idag. Jag kommer ihåg den, skickat sms. Men vi säger ingenting. Vad är det med den här bilden? Vi är och fikar alltså i bagarstugan i Falun. Vad är det här? Jo, titta vad vi har i händerna. Vi har en kopp kaffe. Mycket originellt. Vi har kaffe där nere också. Hur kom kaffet hit till Gotland?
Eller i kaffekopparna där? Ja, det börjar med att någon plockar kaffebönor på odlingarna i Brasilien. Packas i säckar, går med lastbil ner till någon hamnstad, Curitiba exempelvis. Där packas det i containrar, går till en Nordsjöhamn. Från Nordsjöhamnen så går det med fiderbåtar in i Östersjön eller västkusten. Transporteras därifrån med bil eller järnväg till ett rosteri. Från rosteriet så går det ut i affären och i affären så hämtar vi kaffet och åker hem och kokar kaffe. Det är en lång och inte helt okomplicerad kedja för någonting så som vi tar som helt självklart. En kopp kaffe i hörnet här i Gotland. Det hör till vardagens fantastiskheter att få en kopp kaffe. Men det ligger väldigt mycket jobb bakom och det ligger en fungerande infrastruktur bakom för att det ska vara möjligt. En sån enkel sak. Sista bilden. Någon som vet var vi är nu? Vi är fortfarande i Sverige. Kanske någon av er har varit där. Det är byggnaden ute efter. Ja, exakt. Det är Copperhill Mountain Lodge. Och det är så att en av mina pojkar han är brädåkare, ni vet. Och håller på och åker. Men han är inte tillräckligt duktig för att kunna leva på det så han måste förnedra sig med lönarbete. Och det gör han här på Copperhill Mountain Lodge. Han är en slarver tycker jag, men de får väl vara det ett tag. Det här är för övrigt min dotter som kliver av barstolen. Vi brukar åka upp och hälsa på dem ibland. Vad är det som är speciellt här då? Ja, det är ni som har varit där, det är en fantastisk byggnad. Katedralskänsla liksom när man kommer in. Kolla här. Hur är det möjligt att bygga en sån fantastisk byggnad? Ja, det sitter limträbalkar här. Skräddarsydda för Copperhill Mountain Lodge. Fantastiska. Hur kom de dit? Ja, någon hugger ner ett träd i skogen. Det fraktas till en uppsamlingsplats. Från uppsamlingsplatsen går det till ett sågverk. Från sågverket så går det till en limträfabrik i Sverige eller Norge. Och från limträfabriken så går det ut till bygget, i det här fallet i Åre. På exakt rätt tid måste det vara där. Därför att på bygget så står det maskiner, det står kranar, det står en massa gubbar och väntar på att limträbalkarna ska komma. Måste komma i rätt tid. Så för att kunna bygga den här typen av fantastiska byggnader och göra det till ett rimligt pris så bygger det igen på en fungerande logistikkedja. Det bygger på en fungerande infrastruktur. Annars havererar det här. Tre bilder ur mitt fotoalbum. Ni skulle kunna göra samma sak med ett fotoalbum. Det är jättemycket som måste funka. Det måste funka för att vi ska kunna vara här idag. Det har hört flera historier förut att det inte gjorde. Många blev sena på grund av krånglande tåg och flyg. Men i alla fall, nu är vi här. Så, jag tänker så här. Vi behöver fundera igenom, vad är det för samhälle vi vill leva i? Ja, de flesta av oss, vi söker efter välfärd. Vi söker efter en god levnadsstandard. Vi vill ha det rimligt säkert. Vi vill inte åka omkring i farliga bilar. Vi vill ha bilar som tål en smäll. Vi vill att det ska vara hållbart ur många aspekter. Vi vill att det ska vara ekologiskt hållbart och ekonomiskt hållbart och så vidare. Vi vill inte betala hur mycket som helst för att leva i det här samhället. Ganska självklara saker. Men hur ser det ut då? Vart är vi på väg? Vi gör ett nedslag i verkligheten. Och nu kommer jag att hålla mig i den här delen av världen och titta på verkligheten där. Någon som vet var vi är nu? För tre år sedan tror jag det. Nej. Det är värre än så. Det är på stambanan i norra Sverige som är pulsådern som knyter ihop södra och norra Sverige. Så där ser det ut. Det är Grötingen heter det. Ligger utanför Östersund. Tvärnit. Stopp. För våran del som jobbar i stålbranschen. Det här är våran schematiserade logistikkarta. Då. Det bryter leveranserna från Luleå till Borlänge. Fabriken i Borlänge stannar. Vi fick stopp
Det var 6 dygnstopp om jag minns rätt på grund av haveriet på järnvägen. Vi fick 2 dygnstopp i Borlänge. Det kostade oss 60 miljoner kronor i utebliven fakturering. Plus att vi fick etablera en båtlinje mellan Luleå och Oxelösund som ger mer kostnad på storleksordning 1,5 miljon. Det är ju skapligt mycket pengar. Det är en god middag för 2 det här för en urspårning. Tittar vi på backa klockan lite mer så snöade Malmö barngård igen vintern 2010. 2 veckors stopp på barngården. Stora problem för svensk industri. Det här är vardagsmat. Nedblåsta trän. Så såg det ut förra året i februari. Mycket nedblåsta trän. Mycket småtrassel i norr som gav fotavtryck för näringslivet. Det här är de här 3 tågspårningarna som det här visar. Det är 3 olika tågspårningar. Skedde under en 5 veckors period i maj-juni förra året på stambanan genom norra Sverige. Jag vet inte om ni ser den ifrån, men det är ganska spektakulära bilder. Vi ska vara väldigt glada att ingen kom till skada här. Det hade varit ännu värre. Men den ekonomiska skadan av det här är stor. Det här är ingenting som skrivs om, men det skrivs ju mycket mer naturligtvis när persontrafiken drabbas. Det berör ju folk på ett annat sätt. Så folk har ju lättare att identifiera sig med det här. Men det här är allvarligt därför att det här får avtryck i vår ekonomi och i grunden i det samhälle vi vill leva i. Tittar vi på en karta över det bedömda kapacitetsutnyttjandet 2025. Och det här är en karta från Trafikverket som några av er känner igen säkert. Gula och röda sträckningar här indikerar då att det är tjockat på järnvägsnätet. Och som ni ser så det går ju höstens färger den här kartan. Så här ser det ut i stora delar idag och det kommer att, prognosen är att det kommer att se ännu värre ut 2025. Det där innebär också att Sverige som ett exportberoende land har svårt att komma åt hamnar. Tittar ni på de här. Göteborg är vår största enskilda viktigaste hamn. Tjockat. Flera viktiga hamnar här i Öresundsområdet, både Helsingborg och Malmö Köpenhamn, tjockat. Gävle, tjockat. Relativt tjockat även i norr. Så det här är inte bra. Vidare då, 1 januari 2015, det är bara ett halvår dit, så träder ett nytt direktiv i kraft, svaveldirektivet. Som innebär att sjötransporter över en natt i princip blir 20% dyrare givet oförändrat oljepris, oförändrade skillnader i oljepris mellan dagens bunkerolja och lågsvavligt bränsle. Det är ju jättebra att vi får mer miljövänliga bränslen. Men är försurningen, alltså svavel bidrar till försurning, är försurning Östersjöområdets huvudsakliga problem skulle ni säga? Jag skulle nog säga att övergödning är ett betydligt större problem i Östersjön. Ska man nu pumpa in så kopiöst mycket pengar i ett miljöprojekt så tycker jag att man borde sätta det här annorlunda. Och det här får konsekvenser för näringslivet. Om det kostar 20% mer att åka på sjön, då åker man inte på sjön. Då väljer man land istället. Järnväg. Såg ni hur det såg ut? Det är fullt. Vad gör vi då? Vi åker ut på vägen. Blev miljön bättre då? Nej. Så där ser det ut. Vi tittar på, alltså det går inte att åka lastbil till USA. Så där blir det bara dyrare. När man är bunden till båttransporter då. Men där vi kan åka med bil så kommer det flyttas över till bil. Ett sånt exempel är våra transporter till Danmark. Så den båtlinjen vi har idag från Oxelösund till Danmark kommer ersättas med bil. Det är inte bra. Men så det kommer vi se att ökad trafik driver över på land. Så den bild som växer fram, alltså vart vi är på väg, det är att kapacitetsutnyttjandet på järnvägen är högt. Underhållet är känt, det är dåligt. Behövs stora underhållsinsatser. Det har man också. Det är en del i den nationella planen nu och i alla politiska ambitioner att förbättra det. Men det kommer inte lång tid innan underhållet är på en anständig nivå.
Det finns en mängd motstridiga politiska initiativ som att vi ska använda kustsjöfarten till att avlasta landinfrastrukturen. Kommer det att hända om det blir 20% dyrare att åka på sjön? Nej, det kommer inte att hända. Man har miljömål som handlar om att få minskade CO2-avtryck. Man vill alltså att vi ska använda grönare sätt att färdas. Järnvägen är ju ett sånt sätt. Utmärkt, fantastiskt, jättebra. Är det då logiskt att fyrdubbla eller femdubbla banavgifterna? Nej, det är det inte. Jag tycker inte det. Det finns flera sådana här motstridiga politiska initiativ. Man blir inte klok som varuägare. Vad vill man och vart är vi på väg? Det behövs en ökad sån tydlighet. Och det behövs också en trygghet i de här frågorna för att man ska våga investera i landet. Och tittar man på, vi investerar inte särskilt mycket i Sverige. Investeringen sker utomlands. Jag pratade med en person på Stora Enso som beskriver deras investeringssituation. De investerar i Uruguay nu. Stort. Ingenting i Sverige. Man lägger ner i Sverige. Lägger ner kapacitet. Till grund för politiska beslut så finns bland annat då samhällsekonomiska kalkylmodeller. Och det låter ju bra. Men hur ser de där modellerna ut? Ja, om vi tittar på järnvägssidan så tar de inte hänsyn till utebliven fakturering till exempel. Alltså, de konsekvenserna jag beskrev av de här tågspårningarna som får direkt avtryck i våra resultaträkning, det finns inte i de här modellerna. Modellerna tar heller inte hänsyn till inställda tåg. Ett inställt tåg blir aldrig försenat. Tomvagnar finns inte heller med. Det är lika viktigt att ha tomvagnar att lasta på som att ha färdiga vagnar att lasta ut. Vagnar som blir stående i utlandet och inte kommer in i Sverige räknas inte in. Man räknar med kapitalvärdet av godset som ligger på vagnen men inte vagnshyran. Och vagnshyran är oftast mycket, mycket högre än kapitalkostnaden. Så där brister det. Och det är viktigt då att för att politikerna ska kunna ta rätt beslut att det finns ett vettigt faktaunderlag. Ett korrekt beslutsunderlag. Och så är det inte. Det här vet man om både på Trafikverket och från politiken. Men hittills så har det inte gjorts någonting för att rätta till det här. KTH har också gjort studier som indikerar på att det är grova fel i kalkylerna. Det är inte bra om det används som beslutsunderlag. Och det är också en grej om vi pratar om den här korridoren. Norrbotniabanan exempelvis. Ja, är det felaktiga kalkylmodeller i botten? Ja, hur vet vi då att det här är, att vi tar rätt beslut? Att vi sätter pengarna på rätt test? Det är svårt. Så mitt budskap det är att vi behöver fundera vilket samhälle vi vill leva i. Vill vi fortsätta kunna se fantastiska byggnader byggas? Vill vi fortsätta dricka vårt kaffe, leva våra liv, ta oss till jobbet tryggt och säkert? Då behöver vi ta oss en funderare kring hur infrastrukturen bör se ut. Och från politiskt håll så måste man skapa en strategi för att nå dit. Det är mitt enkla budskap. Tack så mycket.